men de har ju sugit åt sig urfolks förfäders stoft. Så du tror på det? Ja, det är ju fakta. Det är ingenting att tro på. De växer ju... Ja, atomerna. Det här är jordbiografält. Atomerna. Det här är jordbiografält. Ja, atomerna, ja. Och... molekylerna. Mamma! De försvinner inte. Vi kommer gå tillsammans. Jag tror de klarar sig. Och dessutom... Där är ju gravarna. Ja, precis. Och det här ser du i alla tusentals år gamla gravar. Och det är vikingagravar. Och vi sa att vi ska hantera det här med hästar för att inte störa marken. Och det var väldigt fin kommuntjänsteman, Anna Skog heter hon, som hade också förberett allting för att med arbetshästar, nordiska hästar. Okej. Jaha, oj då. Ta ut träden och de hade kört det redan ett år. Ja. Och de gjorde det en vinter. De samlade lite träd men de gav inte... Det är en ek, ja, just det. Långt där borta som är brun där. Ekarna har de inte fällt, tack och lov. Men de har fällt björkarna alldeles för mycket här. Och de har struntat i att samarbeta med urfolksföreningen. Aha. Och där har vi tvist med dem. Okej. För vi ska ju se till nu att få de där tallarna till urfolksföreningshusbygge. För de ska också ner. Du menar alla de där tallarna? Där, ja, bakom. Det är väldigt mycket tall. Precis, så vi kommer kunna bygga upp ett helt by som vi planerar att göra. Oj. Aha. Och, men problemet var att i somras, inte bara de tog virket, men de körde med traktor här över gravarna. Aha. Så de ville inte ta sig besväret att använda hästar. Nej, fast det fanns häst. Oh ja, det finns överallt hästar. Men de... Och hästarna används inte, de slaktas ner för de anses onödiga. Och de här fina arbetshästraserna förintas nu. Mm, det är så är det nog. De behövdes här. Ja. Och jag har fruktansvärda bilder på hur de har förstört den här gravplatsen med de här traktorerna. Men det kan man ju se om man skulle kolla nu. Hur det, här, det är sådana där traktorspår överallt. Och ja, vi fortsätter. Mm. Det gör vi.